Eller case story. Filmar? Ja! Det är ja, men alltså, då måste du vänta upp lite. Ja. Det händer. Så. Okej, det är fiffan. Okej. Den inköptes för en månad sedan. Du får vänta lite sen. Vem är det som har fått den här idén? Vänta, dra inte ut den än sen. Du måste ta ut den exakt samtidigt. Okej. Men det är 16 i. Ja. Okej, är du beredd? Ja. Oj. Ja. Oj. Okej. Vilken av lamporna ska man inte skaka? Det var en av de läcker där. What's the product? Det är delar från läcker. Vad är det? Kan du förklara innehållet i det här? Vilken var den bra? Jag är osäker. Det där är en krok. Den är inte speciell. Va? Okej, kan du förklara innehållet i den här? Öppna. Alltså, det ser ut som styra så här. Du är en krok, inte lycklig. Jo, ja. Det här är nog den lyckligaste julaftonen i mitt liv. Flera gånger om. Alltså, metallkulan var ju faktiskt nice. Ja, men den ska jag veta. Men man har inga krokar i ditt palats. Det var Det skulle ta så lång tid att gå och hänga upp grejer. Vad är innehållet i den här? Jag vet. en del av mitt rum. Aj, fan. Vad är det? Och det stinker. Jag hade det vid näsan i morse. Alltså, är det produkten av ditt svett? Det är så här. Jag vet ju vad tecken det kan inte stå och koppla den där. Alltså, Tub till sig själv. alltså det är någonting som flyter där. Alltså, Är det avlopp-ish? läckigt. Vänta, är det från typ något sån här? Du känner ju Alltså, vann du någonting? Vann du någonting? Ja, nästan. Alltså nästan du skjuter ingen aning. Nästan definiera. Va? Jag har ingen aning. Det var han som vet. Okej, men nu vill jag ställa nästa mitt. Och jag vill att alla har sin uppmärksamhet på att ställa läserippen. Alltså, det är seriöst. Läserippen. Aha, ja. Ja, men get in there. And then we steal a reason from you. Ett sånt paket.